över Sergio. Och hans Impresa är klar. Kolla på det här alltså. Fy fan. Haha, du satte dit de stora. Ja, det är fortfarande innanför. 13 cm, jävla lång. Man ska ha lite sånt som innanför. Ja, det är det. Ja, det är det. Jag har hållit med en planka. Så här, det är ju skönt. Sitter och väntar. Ska han trycka på luften nu och sänka den? Jag tror många kommer tänka på det. Tror det. Nu drar vi till den. Ska vi få se vad folk tror. Jag tror att folk kommer. Ni ser att den är lite så halvhög. Den är körbar just nu. Vi ska ställas om sen med camber och lite kanske mer camber fram. Han ska göra urinställningar sen. Men folk kommer ju tro att han ska typ pysa ner den. Det kommer han inte göra. Det finns ingen luft. Välkommen till Meet of the Mountain ungefär. Det är sjukt med bilar. Alltså jävligt mycket bilar. Finaste bilen att ens kommer. Vi ska gå och inspektera Sergios Impresa. Nej, men vi ska gå till burnoutrutan. Ska vi fota två bilar först, de här två. De vill inte åka in på utställningen, så vi får fota de här ute då. Tråkmånsar. Två så här fräscha bilar, de ska ju fan in tycker jag. Men får vi fota här ute. Yeah.
ytterdelen i alla fall. Följ ljudet. Thank you.
banan är typ där. Alltså han skulle man vilja se bara lägga i femman och bara fortsätta bortåt bara. Ja, det är tusen nästan. Ja, jag vet. Det går rätt bra nu. Byter. Jag filmar just nu. Häftigt. När zoomar du? Häftigt. Fram och tillbaka. Jag tänkte om jag ska få någon bild ifall han ska göra någonting. Thank you.
öppnat spelen i alla fall. Det båda är gott.